Snart ska vi köpa loss lite, fan. Det gick att sätta en sprinter, vet du. Grabbarna hjälpte mig på Karos bil, vet du. Hoppas sprinten håller nu. Vi vände på den jävla plattan så fick man på en sprint. Så det ska gå. Vi får se om kedjejäveln sitter kvar sen. Jag ska nog köpa lite. Jag ska ha lite mer kryddor hemma nu, vet du. Det kommer växtlampor snart från Kina, Temo, vet du. Persilja äter jag där. Basilikan här är fin, vet du. Så jag krukar om den och sen är den. Får den bara ljus och växer den. Mynta. Thai basilika. Thailands basilika, Lars. Oregano har jag. Dragon vet du fan om. Jo, det ska man ärtsoppa, va? Salvia. Timjan ärtsoppa också. Sen här nere har vi koriander, det kan man ha också. Det är gott, vet du. Det växer. Det är bara att man krukar om det när man kommer hem. Först skördar man, vet du. Citronmeliss kan man skörda också. Sen har man sollampa, vet du. Det växer det. Ja, vi skiter i den. 2 för 24, Lars. Granatäpplen var länge sedan jag käkade. Fan. Jag ser inte hur man ska skala dem nu. De visar på nätet hur man ska göra. Svensken vet inte hur man ska skala dem där, vet du. Fan. Jag har sparat dem där förresten, de här kärnhusen. Jag har sparat dem här. Det är vackert, det är små skålar. Det kan man dricka vatten ur. Det är som kåser det samerna hade förr, med näverkåser, vet du. Lappalajset. Här är kantareller. 400 spänn kilot. Ja, det är svårt att få tag i gula nu. Det är för kallt. Men de andra finns. Men de har inga 30 här. Inga 30 här. Nu ska vi se vad vi ska handla idag. Vi ska handla... då 3 dagars. 3 dagars ska vi ha. Ska vi ha något bröd? Han ska ha något grovt bröd. Skånegrova. Så jävla små limper. Fyrkants Karlsson, det är fina grejer. Har vi något datum som är 27 oktober. Bäst före 28, då tar vi en 28. Så ska man tänka. Här, Lars. Vasakakor, 19,95. De här kan jag rekommendera, de här, choklad. Men nu ska jag testa de andra här, vet du. Så ta någon annan sort också. Det ska inte vara så ensidigt. Man måste vara lite många. Här har du någonting. Multigrain. Ja. No palm. Ingen palmolja. Då tar vi en sån där. Det är när man får främmande, Lars. Då måste man bjuda på något, vet du. Då kan man bjuda på kakor. Jag ser jag får sällan främmande, vet du. Men det händer ibland. Då slänger man fram kakor, vet du. Det är fint, vet du. Jag ska köpa glass idag, Lars. Idag ska jag köpa glass. Åker bil idag. Jag var hos Karos bil och han fixade, vet du, med en sprint. Jag kunde leta hemma, men du vet, att hitta en sån där sprint bland mina grejer, vet du. Det tar ju 5-årsplan. Jag kunde hitta en sån där sprint, det har jag säkert någonstans. Men de hade sprintar på en ask. Bilreparatören måste ju ha sprintar. Måste de ha. Biltema, jag kunde ha köpt sprintar på Biltema med kanske. Men då får jag köpa många sprintar. Jag behöver bara en sprint. Fan. Har jag filmjölk? Har jag. Ja, vi köper en till. Men den här filmjölken är inte lika god som den som är på Lidl. Lidl är så mycket godare. Bollnäsfil kan man ta annars. Bollnäsfil. Men den kostar så mycket mer, vet du. Och fjällfilen ska vi inte prata om. Fan, den är svindyr. Valios vanilj också. Valios. Det var länge sedan jag käkade yoghurt, vet du. Det var yoghurt jag inte köpt på länge. Se. Yoghurt. Yoghurtiga sådana. Vanilj och päron. Vanilj. Yoghurt.
vanilj och passionsfrukt, Lars. Vanilj och äppelpaj. Jag ska köpa äppelpaj idag. Jag ska köpa deg för fan. Jag skiter i den där yoghurten. Jag ska köpa deg idag. Jag har äpplen hemma. Kan jag göra äppelpaj? Jag gör sockerhaksdeg eller också citrondeg. Citronkakadeg. Det är fint med äppelpaj. Det blir surt och gott. Lövbiff. Sänkt pris. Ja, det blir så jävla mycket vatten i pannan, vet du. Fan, lövbiffarna är fulla med vatten bara. Färska hamburgare 2 för 90. Ja, det är för dyrt. För fan, det är slag i ögat. Jag ska kanske köpa kyckling idag. Jag ska köpa en hel kycklingjävel och så stoppa full med krikonmos. Alltså, man stoppar fullt alltså, då blir det gött. Då krikonmoset kommer ut i kycklingen. Det ska ju vara en ny hel kycklingjävel här. Majkyckling hel, sänkt pris, kort datum. Vilken är det där? 64 spänn kilot. Fan. Men har det någon roll vad man köper? Ja, men man ska ju tänka på hur de har drivit upp dem. Det är så. Svensk ekologisk. Men det här måste ju vara majsaren, det här. Jävla stora grejer. Det stoppar man full med. Vad kostar den? Väger den här då? 1,5 kilo. Ja, det blir lite pengar. Men det räcker några dagar. Fan. Här slår vi till, Lars. Sen kryddar vi, vet du, med krikon i och sen lite annat jox. I den där kycklingen. Man ska egentligen ha hela plommon, vet du, men nu tar vi mos. Surt så även. Man kan slå i sånt här också. Jag gör tomater, har jag ju för fan. Det kan man kasta i den där jävla mosen. Och så kan man slå i ost också, ostbitar i. Så det blir en salig blandning i magen där det kokar in i köttet, Lars. Det är så fina grejer. Nu ska vi se, vad ska vi ha mer då? Ost. Gädda och sen kyckling, det kan man testa. Det gjorde jag en gång, vet du, en gryta, vet du. Det skar sig. Gäddan och sen kycklingen i samma gryta. Det passar inte. Det var fel. Man måste testa ibland, Lars. Det är roligt att testa lite. Nu ska vi se. Så vi har någon bakelse. Jag ska ha glass, ja. Titta här, Lars, här. 19 spänn för 2 mazariner. Fan, det är gött, vet du. Står det 19, 20 spänn för 2. 10 spänn så jag tar för 2 mazariner idag. Fan, det är fina grejer. Titta här. Man måste unna sig lite ibland, vet du. Man tycker man har gjort någonting, man har presterat, man har lyckats med något. Då kan man ju belöna sig lite. Ska vi ha havregryn också? Ja, men jag får inte vara snål mot sig själv. Lars, du snackar ju skit. Jag är ju snäll mot mig själv sin i helvete. Ja. Jag är ju asnäll mot mig själv. Och nu måste vi fåglar med, vet du. De får, vad kostar den jävla på sig nu? 23,95. 24 spänn och ändå är det skördetider. Jag ska gå ner på 19 spänn egentligen med den här havregrynen. Men det som man ska få där marknadskrafterna. Det är inte tillgång efterfrågan nämligen. Men det är ju skit de i. Det funkar inte. Marknadskrafterna, det är ju skördetider. Det är fullt i kvarnarna. Det borde det vara. Det ska vara glass också. Fan, nu shoppar vi loss riktigt. Kycklingen. Jag ska sätta på den direkt när jag kommer hem. Jag ska inte äta kyckling idag nämligen. Men jag ska grilla den idag. Jag kan smaka lite. Jag kan ta ett ben idag. Ja. Alltså, jag har en körvjävel hemma, vet du, som väntar. Sen igår. Finska popkorven. Poppy, poppy, poppy. Saboska, samma. Saboska. Och så tsekar i kopparånen. Saboska, berkele. Nu ska vi se. Här kan man inte se vad det finns för glass heller längre. Ja. Triumf eller... Triumf vanilj. Jag behöver inte ha så stort paket.
Fan, det går inte att se. Triumf. Sia. Sia Vanilli. Ja, Sia. Men har hon inte Triumf? Triumf. Jag ska inte ha så stort paket idag. Den jävla GB kan man inte ta. Det är ju bara palmolja i. Fan, det går inte... Apelsinsk choklad gott också, men jag tar en sån där vanilj här. Vanilj. Ska vi se. Står det palmolja, då går vi tillbaka. Men. Nej, det ska inte vara det, Sia. Skulder så här som Peter Lima säger var gifter i glassen, så ska vara vaniljstav äkta, så ska vara äkta grädde. Fattar man inte det. Nu kan vi det här, hejdå.